Detta århundrade tillhör ett av världens 7 underverk. De tekniska framstegen har förändrat vår jord globalt. Inget annat århundrade har varit likt dess tekniska revolution och genomslagskraft. Vid 1900-talets början så var ångkraften en redan känd teknik när man började med att bygga ångbilen. Det fanns en del intressanta fördelar med ångbilen. En av dessa var att den var mycket lätt att köra, ingen koppling, inga växlar, bara att lätta på handbromsen och rulla iväg när man har fått upp trycket tillräckligt högt. Andra fördelar med ångbilen var att den var tystgående och mycket stark. Förutom att ångbilen var stark så var den också mycket snabb. 1906 erövrade en ångbil hastighetsrekordet för bilar med 205 km i timmen. När 1900-talet började var bilkörning ett nöje för ett fåtal bemedlade, men redan 1928 fanns 26 500 000 motorfordon registrerade. Under 19 års produktion av T-Forden såldes den till 15 miljoner köpare. Fram till idag så har bilen på ett djupgående sätt förändrat samhället och människans livsstil och förutsättningar. Det rullar idag cirka 670 miljoner personbilar, lastbilar och bussar i världen. Bilen är en genial uppfinning, men samtidigt är bilismen en av de farligaste företeelser som människan har skapat. Bara globala epidemier och världskrig överträffar dess dödssiffror. Årligen dödas minst 700 000 människor runt om i världen. Men hur började det hela? Hur lyckades konstruktörerna till sist tillverka maskiner som kunde flyga in i principen tyngre än luften? De studerade flygkonstens mästare, fåglarna. Bröderna Orville och Wilbur Wright, som ägde en liten cykelfabrik i Dayton i Ohio i USA, gjorde sina första experiment med glidflygplan år 1900. Bröderna Wright gick lugnt och metodiskt tillväga och gjorde under de 3 följande åren upprepade provflygningar vid Kitty Hawk i North Carolina. De utvecklade nya modeller med hjälp av vindtunnlar, av vilka den första tillverkades av en gammal stärkelsebehållare från ett tvätteri. För sin första motoriserade flygning byggde de själva en 4-cylindrig motor på 12 hästkrafter och monterade den på den undre vingen på ett nytt flygplan. Motorn drev 2 träpropellrar som var placerade på vardera sidan om planets bakre roder. Den 14 december 1903 lyfte bröderna Wrights nya uppfinning för första gången från den träräl som utgjorde startbanan, och den stannade upp i 3,5 sekund. 3 dagar senare gjorde bröderna ett nytt försök. Planet stannade upp i luften i nästan en hel minut och tillryggalade en sträcka på 260 meter. Flygplanet var en succé. Flygtekniken gick sedan snabbt framåt. Mindre än 5 år senare hade bröderna Wright byggt ett biplan för 2 personer som kunde färdas med en hastighet av 71 km i timmen och stiga till en höjd av 43 meter. År 1911 gjordes den första flygningen tvärs över den amerikanska kontinenten.
Färden från New York till Kalifornien tog 49 dagar. Detta är en kopia av det plan som Charles Lindbergh flög med. Han blev berömd över en natt genom att flyga nonstop från New York till Paris på 33 timmar och 20 minuter. Hans plan var specialbyggt för att han skulle klara av att nonstop kunna flyga en så lång resa. Man var tvungen att bygga en så stor tank med flygbränsle så att den täckte hela hans fönster framför honom. Den enda sikt han hade var ett sidofönster. Jorden gör sin årliga resa runt solen med den otroliga hastigheten av 107 200 km i timmen. Det beräknas nu att det finns mellan 50 miljarder och 125 miljarder galaxer, av vilka var och en kan innehålla flera hundra miljarder stjärnor. Den första amerikanska astronaut som färdades runt jorden, John Glenn, utropade angående universums ordning. Kan detta ha skett av en slump? Jag kan inte tro det. Sedan tillade han, någon makt har placerat allt detta i omloppsbanor och sett till att det stannar kvar där. En av pionjärerna bakom den dykteknik som finns idag var Cousteau. Utvecklingen har lett till att dykutbildning och dykutrustning har blivit tillgänglig för vem som helst idag. Du som är intresserad kan själv ta del av utforskningen av våra hav på jorden. I Röda havets djup finns en fantastisk rikedom på olika fascinerande fiskar som bor i de vackra korallerna. Det lät att få komma nära havssköldpaddan, men den simmar mycket fortare än vad man tror och är en äventyrare som är ute på riktiga långresor i havet. En annan spännande äventyrare som man får se i Röda havet är den vittoppade revhajen. Den brukar rida på starka underströmmar som tar ner den till större djup. Men som dykare så måste man se upp så att man själv inte följer med dessa farliga underströmmar. Sveriges berömvärda satsning på kunskap och utbildning kommer säkert att skänka oss nya modiga pionjärer som likt Henry Ford, Otto Lilienthal och bröderna Orville och Wilbur Wright vågade satsa på oprövade okända områden.
Man måste våga satsa trots vetskapen om att man både kan förlora eller vinna. Det är detta som ändå har gett människan goda resultat när man tänker på 1900-talets största händelse när människan landsteg månen och det tänkvärda som astronaut Armstrong sade. Ett litet steg för en människa, men ett stort steg för mänskligheten.